Indiana Jones äventyr är strax tillbaka. I början var jag leende, men tandlös. Sen hjälpte kalcium mig att få starka tänder. Och med Colgate höll jag dem starka. Den unika kombinationen av kalcium och fluor hjälper till att hålla tänderna starka och fria från karies. Colgate, karieskontroll. Colgate, världens största leende. Dolda kameran ska driva lite grann med sköterskorna Ellen och Eva. Hej då. Hej, hej. Innan de kommer tillbaka till sitt morgonskift så passade vi på att måla om. Och nu ska vi se. Oj. Stackars Ellen och Eva. De tror att de har gått fel. Men? Oj. Men hur har det här? Kan det vara? Idag vet vi att en bra miljö gör människor friskare. Trots det så har vart tredje sjukhus inte målats om på 25 år. Kräver en bättre färgmiljö.